Ja, god dag. Ja, det var da vi skulle så velge indikatorer eller avvisere at oss som det, så var det rett opplagt at ungforstående for at oss som utlater vakserskassen, til vi har jo gjort opp utlater vakserskassen siden 2001. Og ja, hva så kan jeg slide? Skal jeg tro det? Ja, orsaka. Så snart. Så var det opplagt derfor etter snedkjørende, og vi har så der valgt at fokusere på at han indikatoren eller avvisen som eiter med 4, som eiter utlater vaksterhetsgasser fra tjoarbudskapen. Og det har vi så valgt til at til sin øvelsen til vi pleier å gjøre. Men i færre gang så husker jeg ikke rett som at jeg han som har framløp om drøyvarer, som man som kallar det som drøy med en 18-4 vevlagsprøydingen, så husker jeg bare ikke mer bredt å si hva det kan være, hva kan en drøyvare være. Og her skjøtter vi lykker til det, tror jeg. Oppe i hjørnet her på det som vi kjenner oss vel til, at man brenner olje, gass og kål, og det er jo noe som vi er i førjen, og så har vi at avskåa, det kjenner vi et minne til i førjen, som en vevlagsproblematikker, og så har man teging ved køveevne, nitrogen, det gjør vi jo eisene i førjen, og så har vi husdjørhaltene, eldenge husdjøren, og det lampunene, det er eisen parse og oppgjørende vanlige, det har vi gjør opp i utland. Men med en parsen, det er sånn, det er oljen, brenning olje. Men så har vi eisen til som stender i syden her på en, som vi ofte bare jobber for F-gassene, og det er gasser som er i skipene, som vi har brukt i førjen kjenner selger til her, vi har her på en kølskap, men førjen er det selger kølskipene og bor av skipen, som er det store. Men eisen hidapumper, og her en sånn havspenningslinje, ser vi her eisen et størst klimagass til skipene i Taiman her på en. At disse evnene til, vi har en kunder, før som er F-gasskunder, så disse evnene er før vi har blitt faset ut spekler fram til 2036. Det er en bjølving og annet. Men bare for å vise, det er det som man råkner som drøyvarer i overlagshøpet. Men så er det avvisende som eisen presenterer 4 dykkene. Innen 4 utlatte vakserkasser er nemlig til 8 avvisende, og det som vi fører mest av oss som ideen, eller som kommet sin mer nå. Det den første, det den vanlige, kan man si. Vi gjør opp av hver året. Og så tar nummer 4, som mer knytter at okkara budskapet, førske budskapen. Her er det snakker til de tveierne her på en, til åbeinleis vakserhetsgass. Utlatte åbeinleis vakserhetsgass. Det er det lømmes, og det gjør vi ikke oppe i førens nå det burde man kjøtt front, det finnes ikke det, men det er det lømmes nitrogen, eller noxer og svaveldioksid og små stoffer som er i luftene. Og det som hender her på en til er vi at det hender noe atmosfærkemi og noe vi ozon og eneste som gjør til at hit altså vidt å skape hit i atmosfæren oppi det. Så da tror jeg at det er til lentus nusle at det ikke kommer inn til, men som det sier, så er det eisen per uibygva, og så er det noe vi uiløver, og noe vi hos alt jo fyrtøkker kunne, hva det bidrar til å gjøre, og så carbon footprint. Og i hesseføren er det mer, eller det er her snur seg mest om hos husarhaltene, hva stedet for husarhaltene. Og det huset er ganske neste år, vi får ha til etter, så kunne det være en indikator for just mer vi tar. Men det er den første, den vanlige kan man si. Her har tid som jeg har avhåret for sin tid til nok se denne grafen. Og då har vi samlet utlåt av vakserhetsgasser i førjen, og her som fører så fra 2001 til 2020. Haksson faktisk kommet i tølen for 24, og det viser til å være en vøkster, og her ser man bare oljene, og det er øyelig tatt sammenheng mellom nusle, eller søle oljeførjen, og så kan det samlet utlåt være. Hvis man ser langt nå at oljesølen, eller nuslen i førjen, 2024, var høyere enn 2023, så taler fer opp etter. Det fer en 3-4% oppkommen vanta. Men henta maten gjør tølen oppa, og derfor er mest bare å ta seg i vi kjip om utladet. For ikke detaljene vi underbølger og
och årsutger och sådana, men mer i vi på oss om uppkänna hur som det gjort och för principer ligger 18-4. Det som du det väl ofta att man omkrasses och grejer från utlandsstöden så kommer man spurningar så snickras om kväder till vi kväder inte till vi hur man till utlandsfiske vi hur man inte skipen förskip RSS och inska kvabunkrar Atlantik Atlant och Norrland för helt här man kan säga så mobil antenna kvart helga där vi i skipa och ta vi gör upp ett IPCC alltså allt själva vävlags panelet har maten som tar sig man ska göra upp efter. Här det territoriala principer som galtande. Så vem täller faktiskt allt vi som utlåt för. Så skip som bunkrar här till vi, flåfer som bunkrar här till vi. Flåfer som bunkrar utanlanda och en säk kvart det annars har hemma och skip som bunkrar. Det täller inte vi. Så det har ofta varit en synder årsök till att vi så visa tölen till och i halvtid till nästa slide här. Då vi visar tölen, vi får omkvart och presentera tölen så har vi ofta den här grafen så visar det samlar utlåta reja i PPC-metoderna, territoriala, men så har vi ofta haft en som visar minus utländsk fiskeskip som har bunkrat för oss helt träckta ifrån för att visa inte mer realistiskt mynd av vad det råd i förskolevirksomhet. Ja. Och det är så en här som vi nu har. Ja, här är en graf som Luka visar underböckarna som är i höpant. Det är så från 5 så här ser man så en till krepparna i 90 och man ser en som halt till utladet så som halt i av är rymliga ja stabilt från 2000 och här 2016 lär men som man ser det ekvisliga växten här som nu fått nästan rätt. Och allt hit landbjörnar och F-gas och allt det ligger nog så här nere i botten när ja F-gasen tar vuxen nästa sen så är det nyaste linjen här hon vuxen också när jag men hade akkurat det ämne som tar sig för vitt nu är för vi att börja spekla utfasa. Så jag hade här väl liksom avvis nummer 1 den vanliga och han kör att det är territoriala principen och så är det sen nummer 4 som är från the national economy som det heter och har en skån fjärde avvisen här på för tjauarbudskapen. Så jag lärde inte så jävligt invecklat som jag ska presentera det mer visa hur vi det kommer från att någon kan man säga till förra vad är vi har lagt att träd och vad vi har checkat från för att komma till te urslut ja. Så att jag visar det kan vind till först. Det var nämligen Ajaxon som visste mig rapporterna om det här indikatorerna här som vi så hukt sin och så kommer det här som helt var också gå att ta fram i det. Här man ser nämligen att här och alltså monometlen att göra det upp alltså det är faktiskt 2 grundprinciper eller 2 principer man kan vara mat där man kan göra upp utlåt. Det som vi har gjort efter IPCC, det som är territoriala, det har vi det över här bant. Det som punkterar linje här bant. Och national territories den här och så här tar man det som byggva ut i landet men man tar eisen till vi som kommer utanför. Här ser man här ständigt här uppe. Eisen by non-residence units, alltså turister och utländska bilar eller kan säga här sen så flottningsfyrtåg så vi tar några utländska flottningsfyrtåg som virkar i färjorna så är det allt vi och en utländsk fiskeskip och ambassader känner så hade det maten vi gör alltså bäj det som bekvämt det som inte bekvämt burger det täljer vi i och IPCC vanliga territoriala uppgör men det som vi det nu här på just här band en första rund till det som heter air emission accounts och till en residential mat att göra det uppa. Här man så nämligen inte teker allt det utländska by, men man teker hinvägen så teker man allt det vi som fyrtöker i färgen eisne lager ut i Öreland. Kan säga. Röjer eller flåföller, först röjer. Så det är bunkar utanlanda så tältar vi just ner. Så det vi skulle träcka från jag har så bra hukta töl nu och jag kan se sån jag inte finns här är sån overser och jag kan nästan fejla i andra ställen som heter så det bästa på vi har nu
Så oljebunkringar tja utländska skipen och flåfren följer skulle träckas fra. Och här skjuter jag nämligen akkurat det här. Här är vi uppe i en, ja, jag kan tänka har vi kanske sagt, alltså man kunde, alla stöd som jag visst kunde jag visst som tons av olja, men jag visste som tons av C2 och månader i mitten tejpar jag tölden runt rockna är 3,15, man gånger det där 3,16, så kommer man från det ena till hit. Så. Men jag har så valt att visa att det som utlader växtgasgas och i 1000 tonsarna C2 så här för exempel är det, tar man till utländska det bebunkrar mest av olja här tar värda så uppe 300 000 tons CO2 så till att säga knappt 100 000 tons olja här bant. Så hette vi så för att komma till residentiella uppgifterna så vart det check fra. Flåfer i färjan, det är inte nek flåfer så bunkrar i färjan så det är här och inte tal. Jag syns inte att vi här till så det nästa, vad ska man släcka träd? Alltså kvärt bärer utlagt ut eller bunkra utalanda som ska tälla vi och uppger. Och så har jag skrivit bunkringar till förska skip och flåfern utalands och så projekt en graf här på ett. Och det blåa är så flåfer och det gråa är skipene och det svarta är så samla. Och det här gråa här, det är så tull från Hackstone här på en, så det är rätt lätt färande vill det. Ja, så det blåa är mer Iva samtidigt ut att det var kanske inte sant ut att be om tull från Atlantic Airways. Atlantsflöje. Så, men det här var ut här senaste årsförgränkning, först var 2016, här var det upplöst vad det här utlad är, men bara det som det kallar från roteflickving. Och till tog hästhölen här på, till hästhölen här det här utladet som står från roteflickving till Atlantic Airways, och så var ett här i 8 som eisen var ett utgångspunkt som de brukar omkring. Jag har alltid sett sig några mål om att minka med utladet och så. Så hin i mitten är bara något som är bara just en halvstrik i mitten här. Men jag tror att det bara från roteflickving så är sannolikt att det här är lite väl högre här på. Men hur högt det ska ligga, det vet jag inte. Hur att det är något man till nästa år eller ja. Ja, vi får pröva vita om det inte blir till. Det är heller inte något tull som Hackstone har haft vi sån uppgör så vi skulle lycka ganska. Att utlasselt är bitchat på till Hackstone. Men heter så, det samlar jag. Hvis man så lägger träcker fra lägger trätt till territoriale så kommer man till sig här uppgörna här på en så snarare åt här. Och stadveckan här är på överser i fileresten så men Tareja är det den vanliga kan man säga den territoriala och den gröna är det från tjåarboskapen. Och här ser man faktiskt att det ligger några år eller ja. Så det som man träcker fra och lägger träd är inte samma. Men känns så skulle huxa till dömen som flåfärsla och andra ting som manglar komma att göra mynden ännu rättare än det här. Så att det var det som är hej. Jag vet inte vad Tojen säger. Hvis omkring spårning så kan han sättas nu. Så, ja. Ja, här var det. Ötingen i 2020 är om för utländska skipon eller kroppensådom. Det borde vi veta, men det har vi inte gjort det. Nej, men jo, jag tycker vi har svär på det. Alltså, det kunde jag sagt till att det här. Det som man ser här på att jag vante faktiskt att det utländska fiskskipene, nu gitt jag inte det, det som hände vid bunkringen till utländska fiskskipene, här var en fyrtøyka som bunkrar, grunden til det fotlige her på det tror jeg at man revsar russiska trålare og tog ikke bunkrar der. Og tog ser man det fattige her, og jeg husker bare at hvis det stadigvæk er så snar, da trykker vi at det er til timen, så kan man kanskje vante at det er ikke det som er skilt nå. Men jeg har faktisk en atlan om å komme sende mer time-tølen her, presentere det sende mer, men det var det. Tøyen var ikke stunder til. Så det er det. Takk for det.